Grand Slam 75 Boden söndag 2 januari 2022 Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med Travstugan.se och Direktenryd Linköping. På ATG.se snedstreck -direkt hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen så som Grand Slam 75. Vi har då en Grand Slam 75 omgång som innehåller en jackpot på 7,7 miljoner sammanlagt. Jag tror nog det kan vara Bland det största vi har haft att göra med och vi kan ju kolla då det är inte så mycket omsatt men eh, ungefär 3 miljoner extra i sjurättspotten, 1 miljon extra i sexrättspotten och 3 miljoner extra i femrättspotten. Så det är ju det som är unikt med Grand Slam 75 att det är utdelning i alla vinstpooler. Så att eh, extra spelvärde då även om eh, man ly inte lyckas på sju utan landar på en sexa eh, till exempel så är det då boostat. På Boden då har vi då såklart isbana och som jag har gått igenom tidigare så ser man eh, om hästen har gått på isbana tidigare. Då ser ni anmärkning där efter de åker 25 december så står det anmärkning V då är det att det är isbana alltså vinterbana. Vi börjar direkt i avdelning 1 här där vi har 2140 meter Auto och det här är då för hästar som har tjänat max 1.250.000. 250 000. Vi har en väldigt klar favorit här i tre Lexington, eller en, två stycken väldigt spelade hästar ska jag säga som nästan delar på favoritskapet. Tre Lexington Toma och sex No Limit Jimmit som är spelade på lite drygt 30 procent vardera. Jag tycker att det är korrekt att de är Hårt spe, spel eller påpassade av spelarna men eh, samtidigt så tycker jag ändå att eh, två BVT Rootless och eh, åtta Totre skulle kunna vara aktuella här också faktiskt. Så att jag inleder med en kvartett eh, i avdelning 1. Avdelning 2 då har vi eh, 2140 meter autostart också och det här är då för hästar som har tjänat max 75 000. Och här har vi då omgångens största favorit i Horse Tales, O'Neill. Thomas Packanen ska köra och han har gjort det med framgång tidigare. Hästen har Eh, huserat mestadels på eh, andra banor som ni ser. Eh, inte i Sverige utan i Finland. Tycker det är lite svårt att sätta in den här hästen i loppet. Och eh, det ska väl vara som så kanske att den är favorit. Men eh, det är alltid lite knepigt. Och jag väljer att ta en rövare lite grann på att jag inte vet hur bra den här hästen är. Och jag har faktiskt räckat på väldigt brett i det här loppet. Med egentligen utan inbördes ett Livio HM. H&M Eh, jättefavoriten då. Horse Tails och Nail Tre Argentina Broline. Fyra Love Bass. 7 eh, Explosive Girl. 8. Vichy de Castella. Eh, och eh, kanske även att man skulle behöva eh, nummer. Eh, 10 Frutifier och Loka, men jag har inte råd med den på systemet och därför så blir det sex hästar. Men jag tycker som sagt att det finns eh, hyfsat eh, goda grunder på, till gardering när det är så orutinerade hästar som tjänat så lite pengar. Så tycker jag att det är på sin plats med gardering och jobba in ett favoritfall. <hör> Avdelning 3, då har vi voltstartslopp. 2140 meter även där. Och på start så har hästarna fått tjäna max 135 000. Och mellan 135 och 225 på 20 meters tillägg. Jag ska säga också att det här är ett kallblodslopp. Vi har tre hästar på start. Och jag tror ändå att två av dem skulle kunna vara aktuella. Det vill säga nummer två fyrfacks. Fyrkrafts står det. Eh, och tre vilde. Eh, på 20 meters tillägg så har jag valt att betala för nästan samtliga hästar. Jag lämnar bara åtta dalknös-Emma utanför. Och eh, ja, jag tror väl kanske som så att favoriten här är ganska så stark. Eh, sex. Risbo Berra men han är ju hopplöst osäker. Han har galopperat i de tre senaste starterna. Han vann trots galopp för tre starter sen. Men det är ju fortfarande så att det är ingenting att hålla i handen för min del. När hästarna uppvisar sån eh, o, eh, osäkerhet och dessutom så står han inte jättebra inne på pengarna i klassen. Och eh, tidsmässigt så är han inte heller eh, överlägsen på något sätt. Så jag tycker att det är fullt rimligt med gardering. Och då på 20 meters tillägg så tycker jag att vi ska ha med fyra Rotets Leo. Fem Solglimten. Eh, storfavoriten plockar vi med om man har en bra dag och travar. Sju Lövabos-Lukas och nio Snabb. Så vi går ganska så brett i början. Det finns väldigt stora favoriter och jag är sugen att vara med om det smäller. Avdelning fyra, då kör vi ett Sprinterlopp istället. 1640 meter Auto och det här är då för hästar som har tjänat max 600 000. Här tycker jag att det är lite halvspännande också. Eh, ganska så fint lopp det här måste jag säga. Och eh, jag har sträckt tre eh, Anthem som jag tycker är en rolig skräll här. Var ju ute på eh, V75 senast. Gjorde det eh, helt okej. Okay, men eh, det känns som att man går ner i klass den här gången. Eh, ändå Även om vissa av hästarna mött senast så är det inte lika många eh, att runda. Fyra master sådana, självskriven på Kupongen. Fem Ladybug Lara som har gjort det jättebra i två raka starter varav näst senast så vann man på Grand Slam 75. Sex Jetline tycker jag också ska med och sen tar vi även med 7 Electric IM. Am. Ska man ha ytterligare häst in på systemet då tycker jag väl ändå att det är Nummer två, Deliver, men jag har valt att rata den för jag tycker att den är lite väl hårt påpassad än så länge och står inte sådär jättebra in i klassen. Och dessutom känns det inte som man har mött de här hästarna av den här kaliven på samma volter tidigare riktigt. Avdelning 5, då har vi återigen då, 2140 meter Auto och det här är då en spårtrappa för hästar som har tjänat mellan 75 och 200 000. Och då är det alltså inte lottade spår utan det är efter startprissumma. Här är jag inne på att spika mig ur det här loppet. Jag ska säga att jag tycker att det här är jättesvårt men jag väljer att gå på den just nu. Eh, ganska så klara favoriter men ändå ganska många ombudet. Två Easy Silence. Eh, resultatraden är inte jätteimponerande. Samtidigt så tycker jag att eh, han såg ut att trivas på isbanan senast. Det är inte alla av de här hästarna som har gått på det. Eh, och dessutom så är tiderna väldigt bra om man jämför med flera av eh, motståndarna. Så lite skrivbordsspik eh, blir det på den här men eh, jag har inte läst någon intervju eller hört någonting så vi får se lite grann eh, närmare på start. Men eh, så här på lördagskvällen så känns det som en eh, spik i ett ganska så dyrt lopp annars då får man nog ta en hel del hästar om man ska känna sig helt säker. Avdelning sex, då har vi 2640 meter volt och på start då har man fått tjäna 220 000 på 20 meters tillägg. Då har man fått tjäna mellan 220 och 420 och sen är det då mellan 420 och 800 000 på 40 meters tillägg. Här tänker jag göra en liten risare och jag jag tror inte så jättemycket här på den klara favoriten just nu. Tre Dulce de leche. Jag tycker inte att eh, han riktigt bjuder till. Är ofta hårt spelad och jag väljer att chansa bort honom. Jag väljer istället att låsa med två hästar som jag tycker har Betydligt mycket mera hårdhet och eh, får, sitter man bara ganska så bra på det så tror jag att man kommer kunna spida ner Dulce de Leche och det är då eh, Duon 6 Dante Godiva och 9 Mr Sonna Båda utav de här är ute på V75 norröver väldigt ofta och jag tycker att de gör det väldigt bra och det är liksom en lite annan ras på de här hästarna än så länge än den klara favoriten, 3 Dulce de Leche. Så ett lite kul lås här på andra och tredje handaren och vi plockar bort favoriten i avdelning 6. Avdelning 7, då har vi 2140 meter Auto och det här är ju då en spårtrappa igen. För hästar som har tjänat mellan 150 och 375 000. Eh, här är jag lite inne på att spika från bakspår. Eh, det är ju också som så att eh, Christer Söderholm, det är inte han som tränar, men Kristin Axelsson som tränar eh, hade ju koll på den här spårtrappan, att man står väldigt bra inne och eh, då är jag inne på att spika här 11 Honky tonk Angel som jag tycker har eh, sett riktigt bra ut på slutet. Två raka segrar på vinterbana, trivs eh, på hemmabanan Boden och eh, ja jag tycker helt enkelt att den har sett väldigt fin ut och gjort bra lopp trots eh, lite halvjobbigt utgångsläge näst senast bland annat. Eh, den jag är mest rädd för eh, som motbud det är då de här andra hästarna på eh, bakspår 10 Solidan Danvern och 12 Mary Mac SG. Men, ja, Just nu så är jag inne på att spika mig ur avslutningen med 11 Honky Tonk Angel. Så det var allt för mig och så får jag ju vara lite noggrann med att säga också att det här är ju lite att jag tänker utanför boxen den här gången. Men ska det smälla då får man ju lägga upp raderna efter det också. Då går det inte bara att spika storfavoriter utan då får man ha lite edge och så tänker jag spela imorgon. Så det var allt för mig och så hörs vi igen nästa vecka när vi återgår till det normala med V75, V86 och Grand Slam 75. Stort lycka till med spelet och tack så mycket för att ni tittar. Ha det bra. Hej hej.